43-27. Hur många grader ska figuren rotera runt en mittpunkt för att bli en kopia av sig själv? Ja, de är likadana, den och den och den. Likadana. Så har vi 360. Vidare en 4. Det är 90 grader här. Den här är likadana. Det är rättsidig. Nej, det är inte rättsidig. Liksidig heter det. Rättsidig, förlåt. Liksidig är triangel. Så har vi 360. Vidare med 3. Så har vi 120 grader. Behöver vi. Och den här är 5 hörning. 1, 2, 3, 4, 5. Pentagon. Så har vi 360 dividerat med 5. Så har vi 35, 72 grader ska det vara. Så om det är 90 ska vi börja igen med A. Så om det är 90 så det ska vara 90 först. Och sen plus. Om vi roterar 90 till så blir det 180, exakt samma. Roterar vi så 270 och sen kommer vi tillbaka när det är 360. Här är det 120 grader. Och sen 240 grader. Sen 360 grader. Här är det 72 grader. Och sen 144. Sen 72 igen. 6. 116. 72 igen. 288. Och sen 72 igen. Så 360 grader. 1, 2, 3, 4, 5. Så 5 grad. 5 gånger här. 3 gånger här. 4 gånger här. Därför att vi har dividerat med dem. Så.